September månad och det innebär alltid en ny iPhone. Nu har turen kommit till iPhone 15. Den vi ska testa nu, den heter iPhone 15 Pro Max och det är värstingmodellen av iPhones. Så vad är nytt? Ja, för det första är den tillverkad i titanium. Det är samma material som man använder i Mars Rover. Och titanium ska vara ett av de mest hållbara materialen någonsin. Den har såklart fått ny processor och nya kameror såklart. Den har också nu 5 stycken zoomlägen. Och det går även att fejka till på något sätt olika objektivstorlekar. Så det är alltså olika brännvidder. Vilket innebär att du har sammanlagt enligt Apple 7 linser i kameran. Och det stämmer väl. En proffsfotograf kanske inte skulle hålla med om det. Men vi glada amatörer, vi kommer tycka att det är riktigt, riktigt häftigt. Den har mycket, mycket tunnare skärmkanter nu än vad den förra modellen hade. Så att det blir lite mer så här, ser lite snyggare, lite stiligare ut faktiskt. Annars är de utseendemässigt väldigt lika varandra. Andra nyheter som finns i telefonen, det är då att den här tystknappen som tidigare då bara reglerade om man ville vara telefonen skulle vara ringläge eller inte. Den är nu en så kallad actionknapp som du kan programmera. Jag tror det finns 5 eller 6 olika förinställningar från början. Men du kan även lägga till egna genvägar. Och den är riktigt enkel att använda. Till exempel, säg då att du väljer att ha kameran på den. Och bara långt tryck på den knappen. Då aktiveras kameran. Och sen så trycker du bara en gång till. Och så tar du en bild. Riktigt, riktigt smidigt faktiskt. iPhone 15 har givetvis fått en ny processor. Den heter A17 Pro. Och det är en 6-kärnig sådan som är 10% snabbare än förra årets modell. Och den har en 5-kärnig GPU som är ungefär 20% snabbare än förra årets processor. Det här innebär att den kommer att ha hårdvaruaccelererat stöd för ray tracing som kommer då ge bättre spel. Och med bättre spel så menar jag bättre effekter. Sen om spelen blir bättre, det är upp till spelutvecklarna. Men oavsett så är det en rackarns snabb processor. iPhone 15 Pro Max har också den bästa zoomkameran av alla iPhones. Du kan zooma upp till 5 gånger med den. Här är en videosekvens, du ser. Alldeles utmärkt. Och kan även zooma ut 0,5 gånger. Det är optisk zoom. Och där har de gjort då med diverse svart magi och ny teknik som finns i kameran. Ett prisma som leder in bilden så att man får brutal zoom. Grymt bra för att vara en kamera. En annan stor nyhet är att iPhone nu har fått USB-C. Vilket är hur trevligt som helst. iPhone 15 Pro, den har stöd för USB 3.2. Men av anledningar så skickar Apple bara med en sladd som har stöd för USB 2. En annan kul grej med kameran, det är att tidigare så har det funnits porträttläge i kameran. Alltså det här, du kan få bokeh-effekt, suddig bakgrund och ett föremål i förgrunden är i skärpa. Nu så är alla foton porträttfoto om du vill. Så att kameran samlar in all djupinformation som finns i fotot som du tar. Och sen så kan du i efterhand ändra var någonstans skärpan ska ligga. Eller var någonstans fokuset ska ligga. Och det kommer funka på alla nya iPhone-modeller. Vi måste också säga någonting om iPhone 15 Pro. Alltså den som har lite mindre skärm. Den har ju då en 6,1-tums skärm. Den har lite svagare batteri än den stora Pro Max-modellen som har en 6,7-tums skärm för övrigt. Den har inte samma optiska zoom, den går bara upp till 3 istället för 5 gånger zoom som den stora modellen har. Bortsett från det så är det fortfarande en grym telefon och hand på hjärtat, den här ligger mycket, mycket bättre i handen än den något större. Har du små händer så är det iPhone 15 Pro som gäller. Annars kommer du behöva använda tvåhandsfattning hela tiden. Priserna för iPhone Pro. Den lite mindre modellen kostar från 14 995 kronor. Och iPhone Pro Max
kommer att kosta 17 995 kronor. De har alltså blivit något dyrare än förra året. Å andra sidan så börjar förra årets modell hade bara en lagring på, startade lagringen på 128 GB. Nu ser den på 200, början på 256. Ja, är det värt pengarna? Sitter på en iPhone 14 Pro så kanske inte så mycket. Men säg att du som fortfarande har kvar en 11 eller en 12. Då kommer du definitivt märka det, till och med om du har en 13. Gillar du att fotografera mycket, då är det framförallt iPhone 15 Pro Max som du ska ha. Alltså den har riktigt, riktigt bra optisk zoom. Så har vi det här med att sätta betyg. iPhone 15 Pro Max är den överlägset. Överlägset ska jag inte säga. Det är den bättre utav de nya iPhone Pro-modellerna. 5 gånger optisk zoom. Snäppet bättre batteritid, eller flera timmar bättre batteritid till och med, än vad den andra har. Den här skulle jag ge 4,5 av 5 i betyg. iPhone 15 Pro. Den har bättre format om du är ute efter någonting som är lite smidigare. Eller vanligt telefonformat helt enkelt. Den tar jättebra bilder den också. Den har bra batteritid. Den har allt annat som finns i Pro Max. Det vad den saknar framförallt, det är då den här 5 gånger optisk zoom. Bortsett från det så kan jag varmt rekommendera bägge två. Ingen snack om saken. Grymma telefoner. Gå och köp.